som jag vill hälsa upp på scen. Välkommen upp Deborah Arlt som ska prata under rubriken Mängder av data och olika källor, men hur hänger det ihop? Och här ska du få en sak av mig. Tack. Ja, du är populationsekolog här på SLU Artdatabanken. Jobbar med stöd kopplat till fynddata på många, många olika sätt. Det handlar både om användandet av databaserna och det handlar på en stor bredd. Jag tror inte jag ska sno så mycket av din tid, utan jag lämnar faktiskt ordet till dig, även om det finns mycket att säga om det. Tack så mycket. Ja, det kommer finnas mycket att säga. Jag ska alltså prata om mängder av data och olika källor och hur det kan hänga ihop. Det jag ska specificera från början är att vi kommer att prata nu om artobservationsdata, för Artdatabanken har ju annan typ av datainformation också. Och att det här som jag kommer att presentera nu, det kommer absolut inte vara en komplett bild. Det är mer ett försök till en samlad bild av de dataflöden som finns och datatillgång. Och det är många som kan uppleva det som en datadjungel. Det är många som är ganska van med Artportalen, men redan Artportalen är en uppsamling av en mängd olika datamängder. Och det finns fler data än Artportalen att ta till sig. Och det finns många begrepp som surrar runt i Artuniversum. SPDI, API:er, Artdatabanken, Artportalen, Artfakta, Artsög, datavärdskapet, GBIF och så vidare. Men hur hänger det här nu ihop? Och jag ska börja prata lite om vilka typer av data som finns. Jag börjar med ett försök att sammanfatta olika datatyper som man faktiskt kan få tag i. Och nu följde lite bort. Jag skulle börja med att berätta om det finns data som är insamlat eller som ligger på museer och herbarier. Samlingsfynd. Sen finns det en stor mängd av data som kommer från en mängd olika regionala och nationella systematiska inventeringar. Mycket av det ligger inom biogeografisk uppföljning. Och så har vi den spontana rapporteringen av alla dessa observatörer som är ute i fält och rapporterar in, oftast på Artportalen. Här längst uppe har jag ritat in några rutor och det är inte heller komplett, utan det ska visa några exempel för olika datamängder som man kan få data ifrån. Och det är delvis databaser och delvis är det insamlingsprogram som själva består av olika databaser. Här börjar vi med att jag har bara tagit plats i en ruta för data som ska då stå för de data som finns i de här museer och herbariesamlingar. Sen finns det en mängd olika spontana rapporteringsdata. Den största mängden ligger i Artportalen, men det kommer till nya datakällor. Och en som ni har säkert hört av är iNaturalist. Och sen finns det också en relativt ny app i Sverige som heter Biolog, som funkar ganska lika som iNaturalist. Och sen har vi en mängd olika data från systematiska inventeringar. Och de har jag ritat in de här rutorna runt på den här sliden. Och de systematiska inventeringar, de samlas ju in. Eller mycket av dessa data samlas in inom biogeografisk uppföljning av naturtyper och arter. Inom då svensk miljöövervakning. Och den samordnas av Naturvårdsverket tillsammans med Havs- och vattenmyndigheten. Och den är uppdelad i en nationell miljöövervakning med nationella program, inventeringar och den regionala miljöövervakning. Och det har ju redan Tommy nämnt. Den är under Länsstyrelsens regi. Och den data, för dessa data finns det sedan ett antal datavärden. Och de står för, de ska kontrollera leverans av data. De ska också ha koll på lagring och presentation av data. Och det är ganska många olika aktörer som är inblandade i det. Så jag har ritat upp några av de här logotyperna här. Bara för att ge en bild om att det är inte bara en eller få aktörer. Det är väldigt många som bidrar till de här datainsamlingarna. Och dessa data, de har ju naturligtvis en ganska olika karaktär. De kan variera i hur
hur insamlingen är upplagt, vilken metod man har använt. Och man kan tänka på någon typ av gradient. Då finns alltså på den ena sidan de systematiska inventeringar där man har en ganska standardiserad protokoll oftast. Och så har man på den andra sidan icke-systematiska data. Det som jag kallar för spontan rapportering, det är allmänheten som är ute och rapporterar infund. Och dessa data kan man ju tänka sig att använda för ganska olika ändamål. Vissa vill använda dem för forskning, andra använder dem för miljöövervakning. Och så är det många som använder dem i sin dagliga ärendehantering. Om vi då försöker titta på hur dessa data görs tillgängligt. Då har vi tre stora aktörer. Den ena är Artdatabanken, som ni är ganska väl bekant med. Vi har också Svensk biodiversitetsdatainfrastruktur, vilket är en nationell forskningsinfrastruktur för biodiversitetsdata, som också är någon typ av datanod som samlar ihop olika datakällor. Och så har vi det som ni säkert också har hört om, är GBIF, en global infrastruktur för biodiversitetsdata, som då servrar det globala samhället. Och SPDI kan man se som något slags paraply. Den inkluderar till exempel också den svenska GBIF-noden, som då ansvarar för att samla data och skicka vidare till GBIF. Och SPDI har också finansierat och är då en paraply och inkluderar det som vi på Artdatabanken kallar för SOS, eller SOS-datanod. Namnet är då Species Observation System, och det är ett system, kort sagt, för att samla data från olika datakällor och göra det tillgängligt till er. De olika datakällorna, datamängderna, de kommer alltså in till de här noderna. Det är vissa som går till Artdatabankens datanod, och det är andra som går idag till Svensk biodiversitetsdatainfrastrukturen. Jag tänkte bara nämna att Artportalen är ett litet specialfall. Jag har redan sagt det, eftersom Artportalen i sig är en databas, fast den redan är någon slags datanod som inkluderar data från ganska många olika, eller den inkluderar väldigt många olika datatyper. Bland annat finns det också museifund eller samlingsfund. Det finns fund från till exempel atlasinventeringar. Ganska många olika inventeringstyper och den här spontana rapporteringen. Om man sen undrar hur det nu är, hur ska jag hålla koll på var jag ska hitta alla dessa olika data? Då är det så att vi försöker synkronisera de här datasätten. Så de som kommer till Artdatabanken, de skickas också vidare till SPDI. Och det som kommer specifikt bara till SPDI, det skickas vidare till oss på Artdatabanken. Så att oavsett om man, alltså man kan komma åt alla viktiga data antingen via Artdatabankens system eller via SPDIs system. Och dessa data synkroniseras sen också vidare till den globala faciliteten, så att forskare och intressenter världen över kan inkludera våra svenska data i till exempel större globala undersökningar. Sen måste man ju komma åt dessa data på något sätt. Och då finns det det som är lättast tillgängligt för de flesta är ju då olika typer av webbsidor, webbapplikationer. GBIF har sin webbsida där man kan söka ut det datat som är tillgängligt där. SPDI har sin hemsida med en dataportal, SPDI BioAtlas. Och då på Artdatabanken har vi Artportalen som är särskilt för Artportalens datamängder. Och så har vi också fundkartor. Och där kan man ju då titta på fund från alla datakällor som ligger i den här SOS-noden. Sen finns det också externa aktörer som Länsstyrelsen och Skogsstyrelsen som har byggt sina verktyg och sina webbportaler. Och ni har hört redan om Artsök-verktyget som då kopplar sig upp mot vår datanod för att hämta artobservationer. Utöver de här webbapplikationerna finns ju någonting som heter API, Application Programming Interface. Det låter väldigt komplext, eller det låter väldigt komplicerat, men i princip är det någon typ av kodspråk. Och även de här webbapplikationerna, de använder det här som ingång för att hämta data.
Om man vet hur man hanterar det här kan man också använda API:erna direkt. Och då är det delvis datakällorna, men också de här datanoderna som har sina API:er för att man gör data tillgängligt. Och för att, ja, man kan säga att generellt funkar det så här. Vi har en datakälla eller en datanod. Och förut kanske var det mest så att jag frågar någon som jobbar där och skickar en e-post. Och då kan man ta ett Excel-uttag eller något sånt där. Men det, om det kommer väldigt många frågor blir det väldigt snabbt och väldigt ohanterligt. Så istället finns idag framförallt de här API:erna som sköter mycket automatiskt. Och webbportalen då söker ut data via de här API-kopplingarna. Man kan också jobba med API:erna direkt har jag sagt. Det finns en sak till som är en liten fin förkortning, VFS, Web Feature Service. Här skapar man en typ av datalager som man kan importera direkt i sitt GIS-system. Så via de här olika systemen kan man då få ut data i olika format. Som en gammal vanligt Excel-texttabell. Eller någonting som heter Darwin Core Archive, som är ett ZIP-format som kan inkludera lite mer komplexa data. Eller de här geografiska datatyper. Vad gör man då i praktiken? Jag tror i grunden är det två frågor som man alltid behöver svara eller fråga sig. Och det första är då vilken typ av data behöver jag egentligen? Och det andra är sen hur, genom vilka verktyg kan jag komma åt det datat? Om jag börjar med den första frågan, vilka data behöver jag? Då finns det inget liksom bara generellt svar. Det beror helt på vilken fråga. Nu blir det tajt. För alla dessa olika datatyper, de ja, museisamlingar, de går oftast väldigt bra tillbaka i tiden. Men det finns luckor i många år. Vi har spontan rapportering. Den kan vara väldigt tät. Det kan finnas väldigt många observationer. Men den är inte så systematiskt upplagt. Sen har vi systematiska inventeringar. Och det är utlagt då på ett ganska regelbundet sätt. Och man också återinventerar varje år. Sen hade jag egentligen tänkt visa några exempel för dessa typer av data. Men jag tror jag kommer hoppa dem. Ska se. Det som jag försökte bara, jag skulle försöka illustrera data från olika datatyper och då säga att ibland är man bara intresserad på en viss lokal och då är det vissa data som är bra för det. Men ibland vill man göra trendanalyser och då behöver jag data från kanske hela Sverige. Och jag kan också vara, det kan också skilja sig i den upplösningen liksom om det är väldigt många fund i ett område som jag är intresserad av eller om jag behöver det mer utspritt. Och förutom den geografiska skalan, då finns det naturligtvis också en tidsskala. Så vissa data är bara insamlat under en viss kort tid och andra data samlas in regelbundet. Och det påverkar ju såklart vilka data man söker efter. Så gäller det en lokal exploatering, är det en helt annan typ av data som är efterfrågad. Då vill jag oftast ha ett högt upplöst ögonblickstillstånd. Medan när jag gör en regional eller nationell analys, då kan det ibland också vara, vara så att jag bara vill veta vad som finns det här just nu. Eller så vill jag jämföra mellan platser och områden och, eller göra en trendanalys och då behöver jag en helt annan typ av data. Ja, nu blir det väldigt kort. Ska se. Och då finns det olika typer av verktyg som man kan alltså komma åt data. Och det beror på delvis var du jobbar. Jobbar du på Länsstyrelsen till exempel är svaret ganska enkelt tror jag. Det beror också på om du behöver tillgång till skyddade fund som också Tommy har redan pratat om. Och skyddade fund, ja, bara för väldigt kort, det är de här skyddsklassade arter. Det är känsliga arter och dessa funduppgifter för dem döljs eller diffuseras. Men man kan få tillgång till dem via behörigheter. Ett verktyg är då har SPDI, den här bioatlasen. Och där kan man få tag på mängder av olika data. Det finns också ett verktyg för att jobba med dessa data i R. I dagsläget hanterar SPDI inga skyddade fund. Så här hanteras bara publika data.
Vi har fyndkartor som jag redan nämnt. Här kan jag se data från väldigt många olika datakällor också. I dagsläget hanteras inte heller skyddade fynd som man i den här applikationen. Vi har VFS-tjänster. Vi har i nuläget en gammal VFS-tjänst som kommer ersättas av en ny VFS-tjänst som då ger tillgång till data direkt till ett eget GIS-verktyg. Den VFS-tjänsten hanterar dock bara anonyma anrop, så här kan vi inte heller hantera skyddade fynden. Det var bara en illustration hur det ser ut i ett GIS-verktyg. Sen har vi artsök. Det kommer vi prata mer om, så jag kommer snabbt gå vidare. Och sen har vi de här API:erna som är då ett sätt att kommunicera från en applikation via API:et med en databas. Den används, som jag redan sagt, av olika webbapplikationer. Man kan också jobba med den och hämta data till sina egna appar. Ett exempel är då en ganska ny app som heter Artkartan som visar fynd från Artportalen. Och man kan också hämta data via R. Och nu tror jag är snart klar. Vi kommer att prata mer om API:erna imorgon under dag 2. Och här har jag tänkt säga några snabba ord som är många punkter om vad som kan vara värt att ta med. Och det är ju att det finns mycket data, det finns i olika format och det är insamlat på olika sätt. Och mycket av de data har vi redan försökt att samla i Noda och vi kommer fortsätta jobba med det. För att man ska lätt kunna komma åt data på ett samlat sätt. Och ja. Har ni frågor så är ni välkomna att kontakta oss för att komma vidare med det här. Tack så jättemycket, Debora. Jag får till en början säga till våra två föregående talare att jag tror att tiden gör att ni, jag citerar ett känt program där folk röstas ut i partiminut. Ni sitter säkert, det vill säga ni kommer inte behöva gå upp på scenen igen. Tiden medger inte det. Däremot Mark vill jag ha upp på scenen, för vi har fått frågor till Debora, eller hur? Några frågor har vi fått. Jag tror faktiskt att jag har besvarat dem efter att de kom in, men för säkerhets skull. Det gick lite fort ibland. Det är vårt fel, såklart. Det är någon som frågar, levereras även skyddsklassade fynd som rapporteras i Artportalen till SBDI? De levereras inte i sin originalform till SBDI. Däremot en viss andel är ju diffuserade och de skulle kunna skickas med. Men alla originaldata på skyddande fynd, de levereras i dagsläget eftersom SPDI inte kan hantera de här skyddande fynden. Mm. Inte och, där. Och vad menar du med diffuserade då? Kan man vara lugn som rapportör när man har rapporterat in något som inte alla ska få se? I Artportalen kan man ju se till exempel fynd i rutor. Men i dagsläget finns det inte heller något sätt att visa den typen av information i SPDI. Mm. Så man kan det hela förenkla. Det blir inga skyddade fynd i SPDI-system idag. Ja, och sen har det kommit in en fråga från någon som egentligen vill ha en karta över den här djungeln som du beskriver när det gäller datatjänster. Har vi en översikt över vilka datamängder man kommer åt som gemene man ute i vardagen? Det enklaste är att gå in i en webbapplikation. Gå in i fyndkartor. Där finns en liten flik som heter våra datakällor och då får man en lista på datakällor och man kan även klicka sig vidare och få lite information om de olika datakällorna. Mm. Det är det snabba, enkla svaret tror jag. Mm. Bra. Finns det någon skillnad mellan det som man hittar i fyndkartor och i analysportalen? Det finns en viss skillnad där eftersom analysportalen är byggt på lite äldre, några LifeWatch äldre webbtjänster. Men alla datakällor som finns med i analysportalen, de kan man också titta på i fyndkartor. Däremot har fyndkartor några nya datakällor som vi inte har kunnat ta med i de gamla webbtjänster. Analysportalen är ett system som kommer att avvecklas och vi kommer att ersätta den sökfunktionaliteten i våra nya system. Och sen har jag en sista fråga som jag kan ställa till dig, men kanske till oss allihopa. Frågan är kort och gott, hur ser framtiden ut? Och de är tillägg mera satellitdata. Du behöver inte ha ett svar på den frågan. Men... Det kan inte jag svara på. Mm.
Då tackar jag dig, Mark, och jag tackar framförallt dig, Deborah.